komiskt där, för det var samma dag som jag fyllde år som han skrev på för MFF, så det var nog en av de bästa födelsedagspresenterna jag har fått på mycket länge. Gick från att ha 15% chans till mål till åtminstone 50%, så att det är moralhöjare definitivt. Viktor Norings övergång till Malmö FF har gett Fredrik Persson ny motivation. Nu tränar den 29-årige målvakten extra under vintern för att ta tillbaka första platsen i målet. Det är förbränningsträning och spänsträning som står högst på schemat. Alf Westerberg vill ha ner målvakten till 95 kilo. Tidigare har han vägt mellan 110 och 112. Efter många år med viktproblem är Fritz äntligen på god väg att nå sitt mål. Och det är någonting jag har arbetat med konstant, men aldrig riktigt fått koll på. För nu på senare tid när jag har fått prata med lite andra folk runt omkring och verkligen satt mig ner och pratat med olika personer med olika förståelse för det jag har. Så det har börjat hjälpa helt klart. Är det något du känner kan ha tagit kraft från att prestera på fotbollsplan? Både ja och nej. Jag har ju ändå som historien visar att jag presterat ganska bra oavsett min vikt. Men det gör ju att man kanske blir lite tröttare under en längre, under 90 minuter. Liksom, att man kanske de sista 10 minuterna är trött. Och man kanske inte når lika högt på vissa bollar och sånt. Och det är klart att då kanske en par kilo lättare gör att man kan prestera på annorlunda sätt. De senaste åren har jag haft lite dålig både motivation och jag har inte presterat så bra när jag väl fått chansen. Så när jag fått chansen med de första 3 matcherna och det har gått bra för mig, så lyfter man sig ganska mycket. Har du gått så långt att du funderat på att sluta kanske? Det var några tankar på det någon tid tillbaka. Framförallt i mitten av förra året, när man tyckte att då hade jag presterat så dåligt de chanserna jag fick. Då började man tänka liksom att om jag verkligen ska fortsätta med det här. Så just har de tankarna dök upp i huvudet en runda där, det gjorde de helt klart. När TFF vann Superettan 2006 släppte Fredrik Persson in endast 13 mål på hela säsongen. Då var han en av Sveriges bästa målvakter. Idag kan Fritz se tillbaka på många säsonger fyllda av skador och bänknötande. Men han har trots det fortfarande inte gett upp proffsdrömmen. Ja, målet är ju alltid att komma så långt som möjligt. Och jag har väl nått den åldern där man kanske inte kommer få så många chanser till. Så att jag hoppas att kunna hålla på kanske i 10 år till om jag har tur. Och på de 10 åren hoppas jag komma så högt som möjligt och försöka fortfarande komma utomlands. Och slänger jag den moroten så är det bara bra, för då inspirerar jag mig själv hela tiden och presterar så bra som möjligt i alla lägen. Är du första målvakt 2012? Jag hoppas verkligen att jag är det. Och jag hoppas att jag verkligen får chansen att visa vad jag går för.